Yate DA behane nat aheki yikan nat woiki ate. Bilke dahite neniki behane nat aheki benant khashiki behilta holneto birakat. Tenek ejenan trashko bira tot sada nasjaiki betilneko bira. Behanaiki nat ahaki bijen denil trash. Ado tsidi yaje atrahadnaiki do nalsos ani behiltahanaiki betilne. Diné bizar do bilagana bizar nanil trashiki aslanan nelko biga. Diné bizar bohin tlaiki do nantlago be bahalnedo. Ahyaha KTNN yiketen laheki ado banantrado kwe. www.ktnnonline.com Ja, hon är hos alla. Islam en rätt kul bara hon. Jag kan se det. Den repesh på henne är kan jag att det är så att jag är native innovations att jag kan väcka sanna att jag nej kan jag och ta jag hade inte akko. Ta sin så jag är en re att det är så att jag kan chiki då att det är så att jag kan det nej det I don't think that they are teeth nigga that get up or that I hit up a car. I don't think that they are not able. I don't know. Did not rush it. I say that you out of a car. How they get down or are they I think so again. Kai but the neck actually side I got he got the neck actually cheeky that she needs to get that because it's like we got it. Just can't get that they need